Dog sex med the driver. Designated driver. Alltså i MJR som ni ser på skylten. Okej, vi har börjat att gå. Kan man säga, som ni ser. Syrsorna låter och det är vackra kaktusblommor överallt. Ja, vi ska hålla oss borta för private och hundar. Du ska se, hon är 10 och 13 och vi är vilse. Mm. Härligt. Ljudet. Nu kommer den jävla bilen och förstör. Då har vi den berömda vägskälsscenen. Valletta ligger liksom där borta eller någonting. Så den här vägen kanske är lite tråkigare, fast säkrare. Och eftersom vi har lilla tunga lillen. Så mot, vad heter du? Mot Riviera, och du säger alltid Guy to Fia. Nu är vi i MJR och vi har fortsatt vår vilse. Nu har vi gått runt vårt vilse i ungefär 52 minuter sen vi startade. Men vackert är det. Vackert. Mycket goda vilja. Mm. I det lugna, lugna MJR. Aruba, Jamaica, ooh, I wanna take you. Vi ser havet dit upp. Key Largo, Montego, baby, why don't we go? Jamaica, off the floor. Nu är det tid och turisterna som är ute och går här uppe vid ovanför Ġnejna Bay. Nu går vi rakt i en olivträd. Akta nu så inte du snubblar på den här väldigt fint placerade snabeln. Well, I see trees of Greenland, red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. Hittat fram. Ser du där? Popeye Village.